I Rinkebyområdet i västra Stockholm pågår en konflikt sedan juli 2015 mellan två grupperingar som media kallar Dödspatrullen och Shottaz. Grupperingen har skjutit mot varandra vid minst 30 tillfällen, vilket hittills har resulterat i att minst 10 unga män har dött och att ytterligare 4 unga män har skottskadats. Polisen har till dagsdato tagit minst 8 automatvapen och 14 pistoler och revolvrar i beslag som kan knytas till konflikten mellan Dödspatrullen och Shottaz. Personerna som tillhör Shottaz och Dödspatrullen består av unga män från Rinkeby och Tensta som har växt upp i samma områden och som har känt varandra och begått brott tillsammans, men som nu är fiender. Hur blev det så här? 24 maj 2015. Den 24 maj utsattes en guldsmedsbutik i Kista centrum för ett rån. 4 maskerade rånare stormade in i butiken strax efter klockan 10 på förmiddagen. De var beväpnade med pistol, ett automatvapenliknande föremål och en slägga samt en kofot. I butiken fanns 2 kunder och 2 som arbetade där. Rånaren med pistolen avlossade enligt domen ett skott i taket under rånet och hotade att döda den ena affärsinnehavaren. Med hjälp av släggan och kofoten krossade de montrarna med guldsmycken. De hade med sig väskor som de fyllde med smycken. Rånarna tog sig även in i kassaskåpet som de tömde. Flera personer dömdes senare för rånet. 2 personer som var inblandade i rånet är idag döda i Shottaz vs Dödspatrullen-konflikten. Medan andra personer som var med vid rånet den 24 maj återfinns nu på båda sidorna i konflikten. Det visar att man inte hade någon konflikt i maj 2015. 22 juli 2015. Det som startade konflikten var ett rån mot Forex i Täby den 22 juli 2015. Polisen fick larmet 11 minuter över 10 via växlingskontoret Forex vaktbolag. De anställda vid växlingskontoret i Täby centrum hade aktiverat överfallsalarmet. Flera personer genomförde rånet och bytet blev cirka 2 miljoner kronor. 3 personer åtalades senare för grov stöld och döms. Gärningsmännen var enligt vittnen minst 4 personer, flera var beväpnade med någon form av vapen. Efter rånet lämnade gärningspersonerna platsen i 4 olika fordon. En moped som kan vara ett av flyktfordonen har hittats i närheten av brottsplatsen. Enligt polisen har någon av gärningsmännen under flykten kastat ifrån sig fotanglar som orsakar punktering på Attundavägen. Samma kväll som Täby-rånet visste alla i Rinkeby att det hade varit Issi och Masla som hade planerat rånet tillsammans. Men enligt uppgifter fick Masla inte vara med på det nya rånet eftersom att under Kista-rånet så sköts det ett onödigt skott i taket. Masla blev förutom att han själv inte fick vara med arg på Issi för att han gjorde rånet med några andra vänner som senare blev Shottaz-medlemmar. Senare samma dag när rånet var utfört gick Masla med sina kompisar och de kallar sig 3MST. Det står för deras namn, Mackan, Masla, Musse, Tjobre och Talang. De som senare blir Dödspatrullen. Till Rinkeby centrum och träffar Issi. Enligt uppgifter kräver Masla en stor del av pengarna av rånbytet, men Issi uppges vägra ge honom pengarna. Ett bråk utbryter och det slutar med att Masla tar fram en pistol. När Issi ser pistolen börjar han springa genom Rinkeby mot skogen som går mot Bromsten. Masla och grabbarna springer efter. Polisen fick in larmet om att en person skadas i skottlossning i Bromsten norr om Stockholm vid klockan 21:45 på onsdagskvällen. I skogen kommer de ikapp Issi och Issi sköts med flera skott. Teorier finns det många, men en av grabbarna ska inte ha vågat skjuta Masla. Och då tog en av de andra killarna pistolen och sköt Issi med flera skott i ryggen. Issi ska ha kommit utkravlande från skogen tills han kollapsar på tomten till en kvinna i Bromsten. Han dör i hennes armar, 19 år gammal. Där går startskottet för Sveriges blodigaste konflikt som fortsätter än idag. 24 juli 2015. Masla och en annan person från 3MST befinner sig på OKQ8 i Brommaplan. Klockan 2:15 under natten till fredagen fick polisen i Stockholm in ett larm om skottlossning. Minst 16 skott ska avlossas på platsen. Gärningsmännen ses röra sig mot en moped och åka snabbt därifrån. När patrullen kom fram till bensinstationen vid Brommaplan hittades en svårt skottskadad person på platsen. 16-åriga Masla fördes till sjukhus med bland annat skottskador i nacken och bakhuvudet, men dör av sina skador. En av Issis bröder samt Faye eller Indiana
är utpekade misstänkta gärningsmän. Rapparen Jeff Arbin, numera JB, nämner även detta i hans låt Europas djungel. Efter detta enligt uppgifter blir resterande av 3 MST eller Dödspatrullen portade från Rinkeby och fick hålla sig borta därifrån och engagerade sig i narkotikahandel och åtog sig morduppdrag på annat håll. De uppehöll sig under långa tider i Malmö, närmare bestämt i CV, där de etablerade ett samarbete med Amir Mekki och den ena sidan i Malmös blodigaste gängkonflikt. Det är ett gäng som senare skulle få namnet Los Suecos i Spanien, där de åtog sig morduppdrag mot betalning. Men några utav ledande medlemmar som blir Shottaz sedan åkte in i fängelse flammade konflikten upp rejält igen och männen vill komma tillbaka till området. 2 december 2016. Strax före klockan 22 den 2 december kom flera maskerade män inrusande på Café Mynta i Rinkeby. De var beväpnade med pistol och ett automatvapen och där inne satt 2 bröder vid ett bord på kaféet när gärningsmännen öppnade eld. Bröderna försöker fly via bakvägen men de springer in i diskrummet där de blir fångade. Där inne skjuts bägge bröderna till döds och minst en av männen ska blivit träffad i huvudet. De 2 skyttarna springer ut från kaféet där den tredje gärningsman står och alla 3 springer in i en vit bil med tonade rutor som körs av en 4:e man och de alla lämnar platsen. Bröderna med smeknamnen Indiana, 25 år, och Smokey, 24 år, avlider och en 3:e man skottskadades lindrigt i armen. Indiana är den egentliga utpekade måltavlan för attacken och Smokey anses dödas bara på grund av att han var med sin bror. Efter detta brutala dubbelmord så cementeras konflikten ytterligare och personer måste börja välja sida. I konflikten kommer ett par ledande och mycket kända rappare från Rinkeby att ta ställning för Shottaz. 13 december 2016. Larmet kom in till polisen på tisdagsmorgonen klockan 03.39 på natten om skottlossning på Hiddingebacke i Hjulsta. Polisen påträffade ingen skada på platsen men en ung man sökte sedan själv sjukvård för sina skottskador. Minst 40 skott har avlossats av 2 skyttar med AK-47 mot mannen som satt i en bil. De 2 AK-47 hittades slängda i närheten av brottsplatsen. Musse från 3 MST eller Dödspatrullen har träffats med 4 skott. 1 i ena benet och 3 skott i skyddsvästen han hade på sig. Han klarade sig utan allvarligare skador. Enligt polisen så är den misstänkta utpekade skytten Aje från Shottaz samt en annan man från Tensta som låg under en annan bil och avlossade skotten mot Musse. Senare samma dag vid klockan 18.07 på tisdagskvällen så får polisen in larm om skottlossning vid ett skogsparti i Tensta. Inringare har hört flera skott avlossas i tät följd. När polisen kom till platsen påträffades en liggande person med skottskador. Den unga mannen från Malmö har träffats med 10 skott, bland annat i ansiktet och i halsen. Han dör sedan på sjukhus den 15. 3 misstänkta gärningsmän har enligt vittnen lämnat den misstänkta brottsplatsen i en svart Volvo som senare hittas i närheten. 2 män i 20-årsåldern greps senare. Offret är A2 från Malmö, väldigt nära vän med Amir Mekki, ledaren för Los Suecos och huvudaktör i Sveriges kanske värsta konflikt någonsin i Malmökriget. Amir Mekki och andra män från Malmö tar sig till Stockholm och sjukhuset där A2 ligger. De pressar A2s ryktade skytt till sjukhuset för ett möte där de frågar ut mannen som förnekar att han är inblandad i skjutningen. Amir Mekki är även nära Dödspatrullens kärna sedan deras tid i exil från Rinkeby nere i Malmö. Rapparen Jeff Arbin refererar till mordförsöket på Musse i Hjulsta i låten Guldruschen där han säger vilket ses som ett klart ställningstagande för Shottaz-sidan i konflikten, vilket får konsekvenser. 1 april 2017. Dödspatrullen utför ett beställningsmord på en man i Uppsala. 21 maj 2017. En ung man hittades död av en förbipasserande på en p-plats i skogs- och friluftsområdet vid Görvälnsbadet i Järfälla utanför Stockholm. Han ska vara skjuten med minst 4 skott, varav 1 i huvudet. Vittnen såg hur 4 flydde från platsen i en vit bil och en kraschad Golf hittades senare. Detta anses vara ett beställningsmord utfört av Dödspatrullen.
8 augusti 2017. Medlemmar från dödspatrullen ser en ensam Jaffar byn på Askebykroken i Rinkeby och omringar honom. Musse och Mackan från dödspatrullen tillsammans med en annan man har tillsammans och i samförstånd med annan och andra gärningsmän genom misshandel, annat våld och hot om brottslig gärning tvingat Jaffar att underkasta sig kraftig förnedring och samtidigt filmat händelsen. Misshandeln och våldet har bestått i att Jaffar av gärningsmännen fått motta sparkar mot kropp och ben, knuffar samt örfilar samt blivit nedtvingad på knä och då spottad och urinerad på. Även hot att Jaffar ska skjutas. Enligt polisen samma sommar 2017 ska Mackan från dödspatrullen misshandlat rapparen Yasin medvetslös vid Rinkebygrillen. Dessa två händelser ska ha cementerat de två rapparnas lojaliteter till Shottaz-sidan av konflikten. 23 oktober 2017. Strax före klockan 21 på måndagskvällen fick polisen larm om skottlossning vid Bredbyplan i Rinkebyområdet. En ung man blev skjuten flera gånger när han flydde från platsen och vittnen ska ha hört upp till 8 skott i snabb följd. Längs en väg hittades flera tomhylsor som hör till ett automatvapen. Machiavelli från dödspatrullen, som är bror till tidigare mördare Masla, blir beskjuten med flera skott och körs till sjukhuset i en privat bil. Han bär skyddsväst så han träffas lindrigt i buken och överlever mordförsöket på grund av västen. 28 december 2017. 3 personer greps under natten till den 28 december misstänkta för grovt narkotikabrott. Gripandet skedde efter en biljakt som slutade i Spånga i norra Stockholm. I samband med gripandet gjorde polisen husrannsakan på 2 adresser norr om Stockholm. Där tog polisen 28 kilo amfetamin i beslag. Musse och Talang från dödspatrullen grips i slutet av 2017. De åtalades och dömdes till 8 år respektive 7 år och 8 månaders fängelse i hovrätten för grovt narkotikabrott gällande 28 kilo amfetamin hittade i en lägenhet i Sundbyberg. Musse och Talang förväntas att släppas på fri fot under 2023. 31 december 2017. Larmet om den skottskadade mannen kom in till polisen klockan 04.26 på tidiga söndagen. Det var en privatperson som slog larm om den skjutna mannen satt i en bil i ett parkeringsgarage på Degerby gränd. Flertal polispatruller och ambulans skickades direkt till platsen. 20-åriga Karar är offret och ska ha skjutits ihjäl med minst 8 skott, bland annat i huvudet. Han hittades sittandes i en bil där han hade skjutits av minst 2 gärningsmän med 2 olika vapen. Några timmar innan mordet på lördagskvällen vid 21.36 avlossades flera skott mot en lägenhet i Rinkeby. Ingen person ska skadas, men en glasruta i en balkongdörr träffades. Att händelsen är kopplad till mordet timmarna senare har aldrig bekräftats. Karar hade tidigare bland annat dömts för Kista-rånet i maj 2015 och var vän med Masla. Han hade kopplingar till dödspatrullen och ska bland annat varit inblandad i misshandeln av rapparen Yasin. De misstänkta utpekade skyttarna av polisen är just Aje och Yasin. Yasin och Karar bodde bägge två i närheten och hade båda två därför också tillgång till parkeringsgaraget där han sköts ihjäl. 8 januari 2018. Den 8 januari larmades polisen under måndagskvällen klockan 18.33 om skottlossning på en pizzeria i Rinkeby. Enligt vittnen har skytten stegat in och direkt skjutit offret som satt ner inne på pizzerian med 1 skott i halsen och 1 skott i huvudet med en pistol på 1 meters avstånd. Personer i mörka jackor har sprungit från pizzerian strax efter skottlossningen. Mannen avlider av sina skador. Offret är 24-åriga Hamza som kopplas till Shottaz. Senare vid husrannsakan i ett helt annat ärende, ett rånärende från Södertälje, hittades mordvapnet med DNA på 16 år gamla Shaki kopplat till dödspatrullen blir åtalad för mordet. Shakis DNA återfanns på 2 patroner i den pistol som användes vid mordet. Mordet på Hamza ses av polisen som ett svar på mordet av Karar i garaget på nyårsafton, en knapp vecka tidigare. Shaki fälls för det brutala mordet av Hamza och sedan fastslår hovrätten domen om mord. Han får endast 3 års sluten ungdomsvård för mordet på grund av att han endast var 16 år gammal när han utförde mordet. Januari 2018. Jaffar Bin, Aje och Shikar från Shottaz grips och häktas i slutet av januari 2018
och döms under 2018 till fängelse för grovt vapenbrott. De har innehaft 2 AK-47 samt en pistol, vilket man kan se i bilder de har poserat för. Mars 2018. Polisen stoppar en bil på en bensinstation i Råcksta i mars 2018. I bilen sitter bland annat Poi, Yasin samt Frankie i framsätet från Shottaz. Poi försökte fly till fots med en jagande polisman efter sig. När Poi drog fram en automatpistol ur byxlinningen så sköt polisen ett varningsskott i marken. Det räckte för att Poi i nästa ögonblick skulle ge upp och låta sig gripas. Poi dömdes till sitt första fängelsestraff. Grovt vapenbrott i 1 år och 4 månader. Rapparen Yasin som greps vid bilen var beväpnad med pistol och dömdes så småningom till drygt 2 års fängelse. 3 april 2018. Yasin släpper musikvideon till sin låt Chicago. I låten nämns flera Shottaz-medlemmar samt bland annat Frankie är med i videon. Namnen som nämns är bland annat Aje, Poi, Faye, Frankie och den då mördade Indiana. Yasin säger bland annat att han och Aje är skyttekungar, vilket anspelar på deras våldskapital. Fri alla grabbar mannen. Till peace alla våra döda. Finns minister Beast. Min bror Papes mannen. 11 augusti 2018. Storebrodern till A2s misstänkta mördare hittas mördad vid en förskola i Tensta. Mannen var inte kriminell eller inblandad i konflikten och spekulationer finns att mannen dödades av folk från Malmö som hämnd för A2. 25 juni 2019. På tisdagskvällen klockan 17.50 kommer det larm om skottlossning i danska Herlev i västra Köpenhamn. 3 män sitter i en bil när plötsligt det dyker upp en annan bil och det närmar sig maskerade skyttar längs en häck, beväpnade med en pistol och en AK-47. De börjar skjuta. Föraren, 23-åringen, försöker backa men får motorstopp. Under skottlossningen fastnar hans 21-åriga svåger i bilen. Han kravlade sig ut och blev liggandes utanför. 22-åringen blir beskjuten när han springer jagandes av skyttarna och hoppar över en häck. Samtidigt springer den 23-åriga föraren bakåt, bakom ett parkeringsgarage med skyttarna efter sig och blir träffad med ett skott i ljumsken. Han faller ihop längst ner i slutet på ett bostadshus på en gräsmatta intill ett buskage. Flera boende som hört skottlossningen kommer sedan ut och försöker stoppa blödningen. Skyttarna går tillbaka till bilen där 21-åringen ligger kvar och laddar om AK-47 och sedan tömde ytterligare 14 skott i den redan skjutne och döda 21-åringen. Under tiden filmar en av gärningsmännen händelsen. 21-åringen blir totalt skjuten med 19 skott och avlider. 23-åringen blöder kraftigt efter att ha blivit skjuten i högra låret med ett skott. Han avlider sedan också på sjukhus. Måltavlorna och offren är Frankie, 23 år, hans svåger, kallad Gucci, 21 år och Hoods, 22 år, som överlever attacken oskadad och samtliga är från Shottaz. De hade stämt träff med en dansk rappare som Frankie kände sedan tidigare, men de hade blivit lurade i en fälla. Istället är det Mackan, a.k.a. Makelele från Dödspatrullen, som tidigare var väldigt nära vän med Frankie, och andra män kallade Panda, Abbe och Mansor från DP som dyker upp på mötesplatsen. Senare på kvällen hittades mördarnas flyktbil, en Audi, efter ett misslyckat försök att bränna upp den. Sommaren 2015 utförde Frankie och flera andra unga män från Stockholmsområdet ett rån mot en pantbank i Västerås. Gärningsmännen fick med sig stöldgods värt minst 6 miljoner kronor, men greps snart efter brottet efter att flyktbilen kört in i en stolpe. Hovrätten dömde Frankie till 2 år och 4 månaders fängelse. 2017 kom han ut från fängelset. Året innan var han en av gärningsmännen när en frisör i Rinkeby rånades och misshandlades. För det rånet dömdes, förutom Frankie, även en 3 år äldre Hamza, som senare dödades på pizzerian. 5 män döms för dubbelmordet och mordförsöket. 3 utav dem, bland annat Mackan, 23 år,
döms till livstidsfängelse, medan 2 andra från dödspatrullen som var 17 år vid skjutningen, Abbe och Panda, döms till 16 års fängelse i danska hovrätten. Mackan ska vara den som gick tillbaka och laddade om och tömde sitt magasin från en AK47 i den redan döda Gucci på marken. 7 augusti 2019. Polisen fick larm under natten om skottlossning i Tensta. En polispatrull åkte ut och man fick ingen information om var i Tensta skottlossningen ska ha skett. Poliserna hittade inga spår av skottlossning eller någon skadad person i området och lämnade platsen. På morgonen vid 06:30 hittade en förbipasserande en 25-årig Tenstabo skjuten i centrala Tensta. När polisen kom till platsen konstaterade de att mannen var död. Han hade till synes blivit avrättad med flera skott. Det är 25-åriga Nasir som har mördats. Offret själv ska inte ha varit kriminell och inte heller inblandad i konflikten. Hans bror som kallas Capone är däremot med i dödspatrullen. Enligt uppgifter ska offret blivit tvingad av Shottaz och FLG-medlemmar att försöka kontakta och locka dit Capone, vilket inte hände, och då avrättades han istället. 31 december 2019. Polisen larmades klockan 00:30 på nyårsafton 2019 till 2020. En ung man hittades skjuten i en bil med skott i huvudet. 20-åriga Vincent, eller Poi som han kallades, var offret. Han bar skottsäker väst men sköts i bakhuvudet inifrån bilen i vad som anses vara en intern uppgörelse. Han hade haft konflikter med några av männen i Shottaz och FLG och tyckte dessutom inte om att Nasir, den oskyldiga brodern till Capone, hade mördats. Det handlade bland annat om att en person agerade som ledare för gruppen och att Poi hade lagt händer på vänner till andra i gänget. Kapten som var Frankies kusin är av polisen den utpekade misstänkta skytten av Poi. Kapten själv mördades senare i en annan separat konflikt. Från Shottaz och FLG är det bland annat rapparen Yasin som var väldigt nära vän med Poi, Ace, Hoods och Ghost plus flera andra män som häktades för inblandning i mordet. Till slut är det bara Yasin, Hoods och Ghost som häktades på sannolika skäl för mordet på Poi. Men efter flera månader släpps även de och ingen åtalas för mordet. Sommaren 2020, då 23-åriga Xubre och hans 24-åriga bror kallad City grips i Barcelona i Spanien där han fortfarande sitter häktad misstänkt för synnerligen grovt narkotikabrott. Xubre blir sedan häktad i sin utevaro och begärs utlämnad till Sverige misstänkt för 2 mord. Ett fall av stämpling till mord, synnerligen grovt narkotikabrott, flera grova vapenbrott och försök till rån. Ett av morden handlar om avrättningen i Uppsala då 2 personer sköt ihjäl en man utanför en restaurang 1 april 2017. Där fanns Xubres DNA på det misstänkta mordvapnet. Ett annat är ett mord i friluftsområdet i Järfalla som ska ha skett i maj samma år 2017. Båda anses vara kontraktsmord. Xubre satt häktad misstänkt för Uppsala-mordet under drygt 2 veckor hösten 2017. Han var även misstänkt i samma fall som Musse och Talang fälldes för, men friades. Han är också misstänkt för förberedelse till mord i Spanien. Under åren allt detta pågår så sker flera andra separata blodiga krig och även yngre generationer med släktband och nära kopplingar till båda gängen dras in i pågående samt nya konflikter. Nya grupperingar startas och det kommer vi täcka i framtida videor.